Marcus Eriksson inför Almtuna. Almtuna som ni borta slog 3-2 efter förlängning senast. Vad krävs för tre poäng ikväll? Det krävs ju en stabil match i 60 minuter och ett jävla hårt jobb, tror jag. En tuff bortaresa som ni hemkomna från, vinst mot Asplöven uppe i Haparanda. Hur tunga är benen? Nej, idag är det rätt lugnt. Vi var lite segt igår, tycker jag. Det blir alltid där att sitta i buss och flyga. Det är många restimmar de senaste dygnen, men ja, det är bara att köra. Det är samma sak för alla lag i den här serien. De har långa resor ibland, så det är inte så mycket att göra, utan det gäller att vara på till dagen. Det lutar åt kanske 3000 på läktaren ikväll. Ganska bra siffra. Trots allt, har du något att säga till alla som kommer och tittar? Ja, fortsätt komma och titta. Det ger oss en jävla energi när det är bra drag på läktaren. Och, ja, som det har varit i serien hittills är ju helt otroligt. Så det är kul att det är många som kommer och tittar och höjer stämningen och temperaturen på hockeyn i stan. Tack så mycket, Marcus, och lycka till ikväll. Tackar.